Hej på allihopa och välkomna tillbaka till mig i min kanal och en ny video. Idag ska vi ha det så jävla trevligt. Jag och Smilla ska nämligen testa glassnyheter. Hej! Hej! Let's go! Jag känner vakten! Lökare än såhär. Såhär! Blir man nog aldrig, jag är chockad om man bara hallå. Men alltså hallå. Skål på den, nu åker vi hem och testar glassar till efterrätt. Sådär då var vi hemma. Här har vi dukat upp godingarna. Jag är så taggad. Alltså det vart ju en och annan, men det här blir kul. Vi gick också in på tre affärer. Vi fick tag i lite fria glassar också. Den här och den. Snäcker på pinne. Den här. Vilken vill du börja med? Alltså ska vi ta den där, för den kommer ju smälta. Okej, okay, absolut. Jag är så otaggad för den, jag har att den ska vara äcklig. Men alltså den här. Det kan inte bli bra. Det är alltså den här vi pratar om. Frozen glassen. Och det här är verkligen barnglass. Alltså barnglass. Det är liksom, det är ju Vincent 5 år som vill ha den här. Den är så billig i produktion att det är inte ens glass. Oj, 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 oj. Men jag säger ju det. Oj, toppen är liksom. Ja, för fan. Oj, ja, vad, här har vi den. Okay. Ew. Mm. Jag är så jävla hungrig. Det smakar så billigt. Oj, smilla bobösman. Nej. Åh, för fan. Nej, tack. Ska vi betyga 1-10 eller? Det där, alltså den duger ju i krig. Fast nej. Fast alltså så här. Så här får man inte säga. Jag hade valt andra. Men den är inte värd att äta. Alltså då äter jag hellre legit ett äpple alltså. Ja, exakt. Eller någon, alltså vad som helst. Ja, men den var bara, den smakar plast. Två, ja, men den smakar Big Pack. Ja, och inte vanillas. Nej, den smakar Big Pack och den har chokladgrejen. Ingen höjde den, men jag tror inte att någon var en ålderbäng. Den får 1 av 5. Och då får den ju 0. Ja, okej, 0 av 5. Ja. Skitdålig, äcklig, usch. Blästa. Vilken vill du ha? Jag är skittaggad på den här. Ja, vi tar den. Ja, kladdkaka. Alltså, jag älskar ju allt som har med choklad att göra. Det är det bästa godaste jag vet. Den här i, är det Sida eller är det GB? Det här är för den brukar vi äta. Här, ah, jo. Men det är ju, jag kan lägga in en bild på den här. Den, är, den är stor. Ja, så här. Men den är ju liksom bitar i. Den här ska ju vara en kladdkaka i. Bit. Nu ser ni. Oj. Nej, men jag håller med. Oj, det var kul. Mm, den var jättekrispig. Alltså jättegod. Fast alltså, vad heter den? Ja, exakt. Jag hade inte förknippat den med kladdkaka. Farbror Arnes kladdkaka. Jo, men det är farbror Arnes. Fast jag hade inte förknippat den med kladdkaka. Smakar inte kladdkaka. Jag har sagt brownie. Ja, eller bara typ chokladkaka. Den här var jävligt god. Jag har fortsatt lite på den. Den här får 4 av 5 från mig. Den var faktiskt jävligt god. Den var krispig och den hade mjukt i botten och sen den här. Mm, god. Ja, jag skulle nog säga 3. För vet du varför? Mm. Den är lite för tung för mig. Fattar du? Att det är lite för mycket liksom. Men jag gillar ju, alltså jag är ju det här eller jättefärskt. Ja, det är liksom antingen eller. Mm. Det är Piggelin eller det där. Nu mina kära vänner. Det här. Apelsin fucking krokant. Får man säga. I alla fall, den här känns som en glass, eller som apelsinkrokant är ju antingen, det är som typ koriander. Antingen mormor gillar man det, eller så hatar man det. Men jag har typ aldrig smakat. Va? Jag tänker att det är tandfri. Ja, men vet du, låt mig, för att det är så bra. Men om du väljer marmor, vilken väljer du? Alltså jag kan ju gå på apelsinkrokanten. Eller som pratar man där. Ja. Mm. Eller popcorn, den nya är jävligt god, popcornglassen. Men har du smakat? Har du smakat? Nej. No. Då har du ju bara inte smakat. Nej, men vilken är det som är så jävla god? Det är någon havssalt och något mer i den. Så att den andra, nej, havssalt och fudge. Ja. Mm, den är god. Mm. Nej, det här är jättebra. Men är det i glassen också, får jag säga? Mm. Nej. Det här är en glass i min smak. För vet du vad det är med den här chokladen? Som vi var inne på tidigare. Det är fräscht och... Okej. Okay. Mm. Vänta, får jag bara? Jaha. Mm, vilken choklad. Låt mig bara byta av toppen på glassen så där rinner det hela. Okay. Det är bra. Tycker du? Mm. Vet du vad jag tycker? Jag tycker att apelsin smakar som fruktstunden på dagis. Och så tycker jag att den här smakar apelsinskal. Mm. Det är nog att det är det. Man har inte pressat apelsinsaft liksom. Men och då om tycker du jag gillar den så behöver du inte äta den. Då tycker jag genast att det känns ganska ofräscht. Att det är skalet liksom. Mm, fast den var ju god. Alltså jag hade kunnat äta den igen men jag hade inte valt den. Då hade jag aldrig tagit den här än någon annan. Då jag skulle säga 3 av 5. Jag skulle säga 4 av 5. Mm. Den är lite för stor också. Det blir lite så här. Jag tycker inte att det är gott. Så det är så lång del av glassen
som är waste. Superspararna pratar. Om du skulle välja, inte någon av de här glassarna, utan de som redan finns. Vilken tar du då oftast? Magnum. Ja. Raspberry white chocolate. Det är så. Mm. Eller om det är strawberry. Kalla in en bil. Sjukt god. Den här är ju en comeback favorite. Den här är riktigt god. Extrem. Fresh. En magnum är ju alltid bra. Men Twister kan också vara gott. Ja. Alltså om man bara vill ha en liten snabb runda med glass. Alltså Twister är ju sån glass typ man har hemma, förstår du? Mm. Vet du vad jag dock också kan gilla? GB. Alltså sandwich. Ja, men de är så jävla riktigt lätta. Bra. Men dock, alltså man kan ju smälla 3-4 stycken. Alltså om man är sugen på glass, då köper jag inte GB. Sandwich. Vilken vill du köra nu då? Okej, alltså jag är typ taggad på alla de som är kvar nu. Okej, men ska vi köra den här? Ja, den kör vi. Oj, vad smält den känns. Den är jättesmält tror jag. Det här ska vara Ben & Jerry cookie dough glass. Den ser så fin ut. Men jag tror att den är väldigt liten. Alltså Ben & Jerry gör ju alltid jättesmå glassar. Men det är också för att de tjänar pengar. Ja, och de kostar också alltid 3 miljoner. Oj, det är ett pistecken. Oj. Förlåt, men typ så ful. Alltså det ser ju ut som ett pistecken, men det ser också ut som en rumpa. Ja, som ett rövhåll tänkte jag säga. Men alltså, hur små fingrar ska man ha? Har de tänkt? Vad skulle den vara? Cookie dough? Ja, cookie dough. Men det lär väl bara vara deras vanliga cookie dough glass. Mm. God eller? Mm. Oj, den här var jättegod. Fast vet du vad jag tror? Mm. Mycket godare, alltså när den är. Dock ska jag tillägga att jag tycker att de overpriser sina glassar. Alltså, hur mycket kostade den där? Jag tror den här kostade 30 spänn. Oj, jävlar! Den är så liten. Så att, alltså, det är som Magnum, det är också 30 spänn. Man bara, jag får men de är ju större. Den var bra. Smaken 5 av 5. Ja, 5 av 5. Men priset 0 av 5. Ja, nej 5 av 5 helt klart. Den där kommer jag köpa. När man är sötsugen, tänk den där då. Alltså då köper man hellre en stor för 60. Det är så jävla sant. Ja, jävligt sant. En stor kostar 60. Eller 58. 50? Nej, de är 58 och 90 tror jag. Jag vet inte, de är i alla fall mycket billigare. Det är olika på olika smaker. Och den där kostar 30 och den är så liten. Då kan vi bara köpa en Marabou och en stor. Ja, faktiskt och så här smula över. Ska vi köra Snickersen så länge då? Ja, Snickersen. Den jag där tror jag inte ätit. Jag har inte ätit den andra. Har du inte? Den har jag ätit. Jag har ätit den marsglassen också. Mm. Men alltså jag gillar inte Japp och mars så mycket för att jag tycker att det är för mycket. Va? Nej men det är för, alltså för att du är med, det är för maffigt. Och det jag tycker typ det om Snickers också, vad fast stor. Oj vad fin! Den här var så fin. Ja, den var stor. Så krispig. Fast jag typ gillar att den är tunn också, från sidan. Nej, den var ingen god. Smakar konstigt. Alltså den smakar gammalt. Är den gammal? Nej men allvarligt. Men det är ju en nyhet. Hur fan kan den vara gammal? Den går ut 2023. Du smakar inte. Åh oh, för fan vad vidrigt, hur fan kan den gå ut 2023? Ja, oh, för att det är så mycket kemikalier. Nej men smaka, ja, det smakar inte nötter. Vet du vad det smakar? Nej. Jordnötssmör. Tänk på jordnötssmör. Det är jordnötssmör smak på hela skiten. Det är som att han sked jordnötssmör. Okej, den var inte äcklig. Nej, men har vi inte köpt den. Nej, då hade jag hellre köpt den lilla. Eller den. Ja, oh, eller den här. För det här var ju syaglas. Jag ger den 3 av 5. Ja. Slut nu den här. Ska vi köra samtidigt? Ja, det kan vi. Okej, vi kör en dubbel trubbel på denna och konetton. Dun, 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 dun. Nej, det där är inte det nya. Nej, det här är inte det nya. Ah, ja. Det nya ser inte ut sådär. Det men ska jag be? Vi skiter i den här då. Jag sparar den där. Stopp! Men jag var jättetaggad på den nya. Mm, jo, men den skulle ju vara typ, jag kan lägga in en bild, den skulle vara typ såhär beige. Oj. Mm. Ah, ja, väldigt svårt. Här är det chokladsås. Åh, satisfying. Oj, det är så mycket choklad. Kan du ta? Mm. Så jävla söt. Åh gud, jag får ont i huvudet typ. Det här var den sötaste av alla typ. Men vet du vad jag tyckte? Varför var ingen jättebra? Min kamera har varit överhettad så nu kör vi med mobilen. Fan, det känns som vi gör videofem nu. Nej. Alltså välkommen till videofem nu. Idag ska vi göra en challenge. Ja, verkligen. Här har vi glassen. Men vi kan ju äta med här. Varför är vi så dåliga? Där har vi den. Men det här är också min favoritklass. Ja, det här var den jag var mest taggad på. Man bara, och folk vill titta på den. Du säger hej, vi är två fräscha. Och det är någon som tittar så här långt så har den gått ut nu. Ja. Det här är den godaste glassen. 100%. Alltså den är så jävla fräsch och så jävla god. 5 av 5, bästa. Om du ska köpa en, köp ja. En. Cornetton får 3. Nej, inte ens ner. 2 av 10. Nej, nu är jag full. Men det var väl allt för oss då? Ja, vad bra. Tack för den här videon. Tack för att vi fick göra det här. Det var jävligt bra. Kommentera gärna vad ni mer vill. Nästa gång vi kan göra first impression vilken mat som helst. Men alltså jag tänkte faktiskt på det. Kan man inte göra så här så nyheter typ på annat också? Vi testar alla på kort. Ja men typ, alltså varför inte? Vi kan testa lite ny sushi som inte vi har ätit. Ja. Vi kan testa Stockholms bästa kebab. Nej, inte vet jag. Nej men vi faktiskt. Vi kan testa vad som helst. Men den här var sjukt bra. Vad ni tyckte och glöm inte
Gilla, kommentera, prenumerera, följ mig på Instagram och TikTok. Puss.